Alltså förlåt, kan vi bara börja om från början? Alltså, det, jag är absolut inte perfekt. Okej. Okay. Mm. En gång så har jag cyklat rakt in i en häst. Och jag har precis kört en restaurang rakt in i en konkurs. Ja, alltså jag letar efter någon som kan hålla ett välgörenhetsprojekt i. Det är inte så att man måste kunna driva restauranger eller ja, ens tycka om hästar för den delen. Nej, till mitt försvar. Jag var 14 och hade min första fylla. Och efter det så dricker jag såklart med måtta. Det gör jag. Jo, så hon har alltid pratat väldigt gott om dig. Så jag var väldigt korkad om jag tog med dig på det här. Jaha, vad har hon sagt då då? Får det låta som att du är en gåva till mänskligheten? Oj, ja, wow. Det är välgörenhet. Det är inte jättebra betalt, men ja. Det är belönande på andra sätt. Gud, vad kul det ska bli. Du kommer inte att ångra dig. Ja, nej, det tror jag inte. Jag måste bara säga att du och din syster är ju väldigt olika. Ja, jag vet. Hon är lite mycket, och mamma också. Ja, det känner man igen. Exakt. Nej, men jag seriöst tänkt ibland så här, är jag adopterad? Min familj är liksom, det är ett fall för sig. Men skojar du nu eller? För jag har tänkt precis samma sak. Ja. Alltså så här, Jossan, hon är skitsnygg att titta på, men hon är ju så jävla korkad. Och sen, din mamma var bara, hej, kom och hjälp mig, jag är sinnessjuk. Käften går ju ett. Du vet, tricket för att klara av de här hispiga klimakterier, känner man måste bara zona ut. Ja, när kan du börja? Här kom lite tilltugg, ifall ni är hungriga. Ja, och jag ska ta Meja till parken, så jag ska inte heller störa. Ja, det är ingen fara. Karin har faktiskt redan fått jobbet. Det är sant. Åh, ja, du kommer inte ångra dig. Det finns ingen mer lämpad person. Ja, jag frågade precis när hon vill börja. Ja, det är väl när som helst. Ja. Det är väl idag. Exakt. Jag måste nog tänka lite. Nej, varför det? Det behöver du väl inte? Skulle ju behöva svara ganska så snabbt ändå. Hon tar det. Nu har jag tänkt klart. Och mitt svar är... Du kan dra åt helvete. Nej, det där menade inte Karin. Nej, nej. Nu vet jag inte. Jag är hellre arbetslös än jobba för någon som kallar min syrra idiot och min mamma för hispig klimakteriekärring. Ja, vänta lite nu. Det var ju faktiskt så att du sa ju också jo, att du... Jo, men det är min syrra och det är min mamma. Absolut. Jossan kommer troligtvis inte få Nobelpris i kemi. Och det finns inte tillräckligt många bokstäver för att beskriva min mammas bokstavskombination. Men det får jag säga. Och ingen annan.